Det är lopp 8, V64-5, Dungsdubbel 1, V43 och V31. Här är det 15 hästar som ska starta. Spårtrappa handlar om och vi har nu klart för start. Och de har 100 meter kvar till start. De är iväg, biter sig fast i vingen, gör nummer ett gott Jerry utifrån, kommer då snabbt nummer fem Yxbacka Lyrik. Yxbacka Lyrik tar hand om kommandot och bara galopp för sex Mån Odin AM, galopp för sju Drängens Pöjk. Yxbacka Lyrik där framme som andra, ett gott Jerry där bakom som tredje, 13 Odin Prinsen. Har på sin utsida nummer två Tangens Vän. Fram i spåren kommer tre Läckra Lisa. Där bakom följer i ett andra spår 9 Nordvin. Hängandes i tredje en bit ner i kön 4 Reime Bläsa. Galopp för Önnes Grimner. 500 meter Yxbacka Lyrik 26,2. Får nu på utsidan Läckra Lisa som i sin tur pressar och tar över med två varv till mål. Reime Bläsa på fräg fram i tredje. Vi har där tredje invändigt Odin Prinsen. Bakom den finns 15 Lundos Emil. Vi har också ut i tredje spår på väg fram 14 Techno Viking. Vi har också bakom Lundos Emil 8 Magnetta, utvändigt om den Moetiv, där finns också nummer 11 Trollprinsen anslutit, det har 6 Mån Odin AM. Läckra Lisa kommer upp till varvning, varvar på 1.27,2, galopp för 14 Techno Viking. Då pressar två Tangens Vän och tar över ledningen nu med 1500 meter till mål. Följs av Läckra Lisa, tredje invändigt Yxbacka Lyrik. Vi har 4 Reime Bläsa i första häst i andra. På väg fram långt ner också nummer 10 Moetiv, 14 Techno Viking åker, kommer i tredje. Trollprinsen finns där i fjärde utvändigt, har bakom sig Mån Odin i AM, har invändigt Gottjärri, Odin Prinsen, Lundos Emil och Magnetta avslutar i andra, gör Önnes Greiner. 1500 meter har vi avverkat där, 28,4. Fram i spåren kommer 14 Techno Viking. Tangens Vän leder när vi nu ska ut på slutvarvet. Två Tangens Vän, Techno Viking på utsidan. Moetiv i andra paret utvändigt. Läckra Lisa rygg på ledaren. Där bakom finns Yxbacka Lyrik. I spåren provar Mån Odin AM, drar med sig Trollprinsen, instängt läge Nordvin. Längre ner finns Gottjärri rygg på den, fastlås Odin Prinsen. Där finns Lundos Emil, Önnes Grimner, Magnetta när vi nu går ut på den sista bort i långsidan. Strax har vi avverkat 2000 meter. Vi har där framme Tangens Vän, manglas av Techno Viking. 2000 meter, 28,1 i rygg på ledaren Läckra Lisa. Vi har Moetiv, Yxbacka Lyrik på väg fram upp som sjätte. Där har vi nu Mån Odin AM. 11 Trollprinsen provar i spåren, men det är långt fram till ledande nummer 14 Techno Viking som nu har 400 meter hem. Tangens Vän, Läckra Lisa följer där bakom. Moetiv, Yxbacka Lyrik, Mån Odin AM, Trollprinsen. Vi har Lundos Emil fram invändigt, men in mot upploppet ensamt Majestät Techno Viking. Mats Ljuse har skakat av sig sina konkurrenter. De provar Mån Odin AM. Vi har Moetiv, Tangens Vän, Läckra Lisa är fastlås i instängt läge. 100 meter kvar har Mats Ljuse bakom nummer 14 Techno Viking, och vi har in mot mål i säker seger med en säker seger i 14 Techno Viking. Strike 3 för Mats E. Ljuse, vinner före 6 och 2.